Hej John, välkomna. Vi håller precis på att försöka lista ut hur vi ska locka fler väljare. Hej! Förslag. Kan vi inte lägga till könsvård till pungkulorna? Nej men, borde vi inte fokusera lite mer på själva ollonet? Tror ni att det var på grund av förhud som inga invandrare röstar på oss? Vi bytte ju ut våran svarta lesbiska kvinna mot en vit heterosexuell man och det gav vi förstås lite resultat, men det som jag tror verkligen lyfte oss, det var att vi bytte logga från blomma till penis. Tror ni att det kan vara så att folk inte vet vad liberalism betyder? Jag vet inte vad liberalism betyder. Jag kommer helt osökt att tänka på penis. Har du inte någonting med det att göra? Vi kanske borde som parti tänka nytt om vi gör en logga med flera L. Nej, det är nog ingen bra idé. Nu ser det ut som ett anus. Ja, det är nog sant. Då är det nog bättre med penis än anus. Vi har ju varit splittrade inom partiet. Vissa vill dit, vissa vill hit. Men nu har vi enats om att vi behåller penisen som logga. Vilka är våran målgrupp? De andra är så självklara. SD har överviktiga män som inte får ligga, som skyller sina egna misslyckanden på feminism och bruna män. V har överviktiga kvinnor som inte får ligga och skyller sina egna misslyckanden på patriarkatet och vita män. MP och S har naiva kvinnor som jobbar för staten. M och KD har egoistiska män som jobbar för sig själva. Och CP har CP. Men vilka ska vi satsa på? Barn? Vi kan inte satsa på barn. Det är ju Centerpartiet som gör det. Penisar? Min katt heter Amadeus. Vi måste i alla fall välja tydligt vem sida vi står på nu. De som har fuckat upp hela Sverige eller de andra liberala partierna? Nej, det blir svårt. Jag vet. Alltså, vi var ju på högerns sida förra valet, men sen svek vi alla våra väljare och gick över till vänstern. Men högern hade ju snyggare brudar. Som faktiskt rakade sig. Precis. Men nu har ju vår logga pubis.